Hej då bara! Jag ska testa High Limit Table Crepes. Man måste bara testa på smartphone. Åh herregud! Smartphone. Vad galen. Tokiga. Stånden var det. Stånd. Stånd. Galna. Jag måste testa High Limit Table. Snoppstånd. High Limit Table Crabs. Wow! Va? Men jag kunde inte lägga det här då. Smart ord. Jag kunde inte lägga på Hardways. Nu kan jag lägga det här. Nu kan jag lägga på Hardways. Först kunde jag inte göra det. Det är otroligt att knas att jag får 2 4 när jag inte ens ska ha det. Jag inte ens kan satsa på det. Ståndet kommer. Kör på. Kör på. Satsa en hundring på. Hundring på. Wow, vad är det här? Lägg en 20 på den. Slå igen. Stånd. Ta slå igen. Ståndet. Kör i. Ta slå bara. Ja. Any seven and any crabs. Spot. Oh, jag vet inte vad det är. Snopp, stånd. Jag vet inte 180. Fint bord det här. Fint. Och här är vi 500. Testar jag också. Stånd. 7-1. 4-1. Ståndet.
Är det crepes eller då? Eller vad var det crepes? They got placements. Första gången jag lägger placements. Vi testar så här. Ståndet. Har vi 100? Ståndet. Ståndet är 100. Fin. Har 25 000. Ståndet åker. Ståndet vinner. Jag får vanna förlora. Ni är där uppe. Man ska alltid satsa på Any Crabs och Any Seven. Stopp, stopp. Här ser ni mig längre ifrån, jag bettar här, lägger på bets på betsingen. Ståndbets. Trycker fel knapp. Stånd. Är klar? Ja, det är så. Åh, så lär på ni här. Vakt på nian där har jag hållit på. Skulle ha lagt på nian där uppe. Vad är det då? Stopp, det är fler folk. Är mer folk här nu? Hej! Mer folk. Har förlorat det? Nej! Förlorat 600! Nej! Ja. Har testat. High limit table traps. Har du fan testat? Nu har jag i alla fall testat. Fan testat. Jag förlorade allihopa. Jag förlorade fem. Och fast han kom dit och förstörde dem bara. Så kan det gå. Nu har jag testat. Kanske kommer jag tillbaka hit fler gånger. Testa igen. High limit table crabs.